Titta där kommer den lilla katten. Hej! Ha ha ha! Var är du på väg? Jag ska gå ut och leka. Du kommer inte förbi här, ditt kattskräll. Ha ha ha! Jag är inget kattskräll. Jo, vad är du annars? Här får du ditt kattskräll. Aj! Kastar du sten, sedan blir den nedkastad. Allt händer på skolgården. Jag känner mig så ensam. Jag ser katten och så synd om det. Det försvann in i boken så såg man inte mer. No swag. Den som mobbar är skit. Den mår nog inte heller bra. Den som mobbar. Den här boken verkar bra. Den mår nog inte heller bra. Tjena! Är du ny här? Ja, Jag heter Anna. jag heter Alexandra. Jag heter Hanna. Ska vi vara vänner? Ja, jag har aldrig haft vänner. Ska vi visa dig runt? Okej. Bråkar dåligt, bråkar skit. Förlåt för att jag mobbade dig. Förlåt för att jag mobbade dig, katten. Det var inte meningen. Det gör inget.